ruskigt snyggt där. Hon drar gard och sveper på nolltid alltså. Ja. Här är hon precis som hon känner. När hon väl får passera, då är det inte jättelätt att fightas med Charlotte Tibbling. Bra detalj hur Tibbling trampar på hooken här på, håller den med tårna där för att få etablera sina grepp. Här kan det komma en liten bow and arrow ganska snart. Ja, nu börjar det bli deppigt. Där sitter förvisso över haken, men den kommer dra åt ändå. Mycket, mycket bra jobb av norsken här. Klara får komma upp på sin singleg och då sveper hon. Och där är hon högprocentig. Får hon komma upp på den singlegen, då sveper Klara Tibbling vem som helst. Där ser det ut som luften gick ur Annelien lite grann också. Nu ligger under 6-0 med en minut kvar. Det är jobbigt. Det är jobbigt. Här är Klara punkterar här tydligt. Går till 9-0. Ja. Hon valde stängdard. Ja. Titta, på tal om att styra tempot. Ja, visst. Jag gillar det. Snyggt svep av Klara för övrigt. Mycket noggrann viktfördelning här. Det här kommer hon smashpassa. Det här kommer passeringen. Det är som att hon kommer inte gå på Bonaro lika snabbt som hon gjorde förra gången. Hon kommer sätta upp den noga och fan den kommer. Där får hon med sig passeringen. 5-0. Klara följer den där ryggen väldigt noga. Klara skulle behöva punktera det här med att antingen lyckas få in hooken och ta en hög poängare, en 4-poängare, eller lägga henne platt på rygg och passera. Här jobbar hon passeringen, precis det. Det här är värt för Klara att bränna lite kondis på. Kan hon få den här passeringen, då punkterar hon matchen tydligt. Och det får hon. Ja, hon jobbar tydligt för den. Behöver hon tynga ner henne sakta, sakta. Nästan backa in henne under sig. Tibbling leder nu med 7-0 och hon börjar nu klippa lungorna på Julia, för nu har hon både kragen runt halsen och en tung placering över henne. Nu måste Julia sätta det berömda eldrift-tempot. Nu är det bråttom för henne att få upp tempot och tvinga fram misstag från Klara Tibbling. Så blir hon placerad igen istället. Snyggt av Klara också. Direkt investerar en explosion. Ja. Ja, det här är ju över va? Ja, nu känns det ganska färdigt. Några få sekunder kvar ifrån Klaras 148 medalj. Ja, passa på att dela ut ett litet segertecken över axeln på sin motståndare. För det här var ju ingen diskussion. 10-0.